100 000 på TikTok och det här måste vi då fira. Äntligen är dagen här. Fira och fira, det är väl ingen, alltså, är det att fira? Det är väl att fira. I vanliga fall brukar man typ poppa upp någon jävla champagneflaska eller någonting. Och... Fast du gör ju alltid saker på ditt vis liksom så. Ja, jag gör ju det. Men det är ju fruktansvärt många som jag har hållit på kolsyra saker på TikTok och Instagram nu länge. Och då har jag fått så mycket kommentarer om att kolsyra surströmming. Mm, ja, alltså på varenda video, på varenda live. Alltid är det folk som frågar om surströmming. Ja, och det känns ju inte som, det känns ju väldigt ogott liksom. Jag gillar inte en surströmming, ska ni komma ihåg. Men då har jag som sagt att jag har dragit på det där. Jag har ju kolsyra jättemånga konstiga grejer. Ni kan kolla in på mina kanaler. Och då har jag som sagt att när jag får 100 000 följare på TikTok, då gör jag det. För jag tänker också att det här är kanske döden för min SodaStream-apparat som jag har haft sedan jag var typ 19. Alltså den har ju gått igenom en hel del, men det känns som att vi börjar liksom nå toppen av isberget nu. Ja, alltså det kan inte gå att använda den sen. Den måste lukta satan den här sen efter det här. Den går ju ganska bra att rengöra, men alltså det har ju hänt när man har kört den någon gång att det har kommit ut någon liten rest. Trillar ut lite gamla silldelar och sånt där. Jag har ju kolsyrat fisk tidigare och det är ju sill och sillspad, men det här är ju fan, det här är det vidriga. Alltså, när man pyser upp liksom så att det pyser ut liksom från flaskan, det här övertrycket, så kommer det ju alltid upp en lukt av det som är där i. Jag kan tänka mig att när man möts av den här pysen av surströmming, då kommer det vända sig i magen alltså. Så att vi kör, häng med idag! Eller hur? Nu kör vi! En fin vinterdag i Norrbotten idag. Perfekt dag för att kolsyra lite surströmming, eller hur Selma? Nu perfekt dag, gillar du surströmming? Det var fint väder, Mi. Mycket härlig dag. Krispigt. Nej, det var inte så krispigt. Tjena! Surströmming. Kolla, locket har börjat bukta lite grann till och med. Vad var det för datum på den? 2020. Som är väljäst. Och Kallax. Den enda rätta, eller? Jag äter inte surströmming. Ja, men då får vi väl avnjuta den här då. Lycka till! Ja, vi drar vidare. Kom, då drar vi, Selma! Vad ska vi göra nu då, Hogge? Vi ska droppa barn. Ska du smaka? Vi riggar upp med ljus och sånt där för att spela in en TikTok. För kärnan i det här är ju inte att det ska bli en YouTube-video. Men det är en följdeffekt av det, utan kärnan är ju att det här ska bli en video på TikTok. Så ni får hänga med och spela in den här videon, som kommer mest troligt bli min vidrigaste och äckligaste video. Men också kanske den mest visade. Men så har jag tänkt förr också när jag faller i plats, så man vet aldrig riktigt vad som funkar på TikTok. Vi lyfter undan bordet då. Så sätter vi ut plasten. Nu har vi som satt upp skyddsplast här, i alla fall på baksidan. Sen är det rätt mycket space här, så då får väl bara på golvet antar jag. Man vet ju inte, för rätt vad det är så sprängs ju den här badboyen. Bäst före 31/12/2020. Jag kan inte ens liksom... Vart är vi på väg nu då? Ja, men de kan ju typ sprängas. Både SodaStreamen kan ju sprängas, men också surströmmingsburken kan ju spruta. Jag tänker att... Jag tror fan man har regnkläder på sig när man öppnar den här, alltså jag hade ingen sån där overall. Jättetaggad på det här verkligen. Nej, men nu är jag fan redo, nu kör vi. Vilken jävel ska jag ta? Det här är ett viktigt keps. Ja, det här är viktigt. Inför varje video går man igenom vilken keps man ska ha på sig. Har vi outfiten klar? Ja, okej. Okay. Det var länge sedan jag hade på mig de här, ni vet, jag var ju snickare i 14 år och ute lite grunder och sånt där, och då hade man ju alltid på sig galonställe. Så det här har varit med en hel del. Tänker man,
Man tar det säkra för det osäkra. Är det här bra? Nej. Den här kanske? Ja, den smälter in lite mer. Jag sätter den här då. Mm. När jag inte har liksom en synlig Norrlands t-shirt, då kan man ju lösa det på annat sätt. Så gör det. Nej, men vad heter det? Oftast när... jag säger vi gör videos, för jag är alltid med bakom kameran på något vis. Men då är det lampor, det är stativ, det är liksom mycket mer förberedelser än vad man tror. Mygga och mobil. Mygga och mobil saknar vi nu. Ja, ni ser ju. Gipsmagar på lördagar och sodastreamar surströmming på söndagar. Ja, exakt. Nu ska jag bara hämta en spyhink och sen kör vi. Mm. Kan sänka isen ordentligt. Där kanske. Mm. Ja, micken funkar. Okej, okay, kör vi där då nu. Filmar vi? Ja, det filmar. Kolsyrad surströmming. Varför finns inte det? Ja, jag tror jag är 100% säker på varför det inte finns. Men... det finns ju bara ett sätt att ta reda på den, och det är ju att poppa upp den här badboyen och se hur fan det blir. Den har ju till och med jäst så mycket så att den liksom inte står plant längre. Man kan se på locket att det buktar upp på botten också. Så vi ska ta och poppa upp den, men vi tar på oss lite skyddsutrustning först. Nu är vi jävligt redo att poppa upp den här badboyen. Så att vi tar våran burköppnare, vi har surströmmingen här. Det värsta jag tänker är det första hålet som man trycker, och det gör vi nu. Jag hade rätt! Alltså... ja... det luktar ju inte gött om man säger så. Jag fick lite på läppen. Okej. Ja, det är ju inte en fräsch juice det här. Är den inte lite så kolsyrad liksom av jäsningen naturligt? Jag behöver en tratt. Vi ska manövrera över vätskan från surströmmingen in i våran sodastreamflaska. Vad gör du? Vad gör du? Luktar det så där illa? Åh, jag kom till en vägg. Fan, jag skulle behöva... jag lägger dem här tills vidare i stöveln, några strömmingar. Ah, ja, nej, men vi... nu ska vi se. Om vi bara liksom... om jag är lite snabb nu så flyttar vi över vätskan till... jajamän! Det är inte så mycket surströmmingsvätska i den här burken, tror jag. Men alldeles tillräckligt för att kolsyra, så är det ju. Jag har ju fått höra många gånger att Kallax surströmming, det ska ju vara den bästa. Så att vi tar ju bara det bästa. Den har ju lagrats 2 år längre än liksom vad surströmming ska laga. Åh, fy fan. Vad gör man inte för vetenskapen? Jo, vi trycker på play. Nej! Vi måste ju... Nej. Stopp. Vi glömde ju det viktigaste av allt. Vi måste ju lyckas få ner en sån här strömming i. Nu sätter vi tillbaka. Kolsyrad surströmming. Varför finns inte det? Ja, det ska vi snart ta reda på. Vad gör man nu inte för vetenskapen part 2? Jo, vi trycker på play. Vi kör! Nej, dra åt helvete. Det pyser ut så satan så mycket surströmmingslukt. Jag kan nog ta av den här nu. Det har ju som squirtat färdigt. Nu trycker vi på play igen. Den ska vara väl kolsyrad. Den är färdig! Din jåstövel med det. Oj, jävlar. Svansen sticker ut här. Är inte det vidrigaste ni har sett i hela ert liv, så säg. Jag tar upp pinken, vänta. Okej, inga jävla Stockholmsklunkar, Norrbotten upp. Nu kör vi. Åh, det kommer vara så äckligt.
Jag har druckit sillspad, skinkspad, allt jävla möjligt spad man kan dricka, men surströmmingsspad, det har jag inte druckit alltså. Alltså jag vill inte ha det här i min mun. Alltså det tar emot så mycket va? Ja, det tar emot så fruktansvärt mycket. Jag har i alla fall Pit Vipers på mig. Okej, nu kör vi. Inga jävla Stockholmsklunkar, når botten upp, nu kör vi. Åh, guds förbannat vad salt och vidigt det där är. Vi tar lite till va, det var ändå. Det är första gången jag gör det här. Sist också. Fy fan. Jag kunde smaka lite. Vet du vad, jag tror jag undviker det. Jag undviker det. Ja. Det luktar nog. Satan i helvete vad vidrigt det där är. Hur fan smakar kolsyrad surströmming då? Jag är helt darrig för att det är så äckligt. Ja, vilken skönt. Du skakar ju. Ja men det är så äckligt, alltså det är så äckligt så jag skakar. Åh, det tappar vi säkert nog. Eller är det här tarmarna kanske? Jo. Okej, då ska jag inte äta dem. Men här måste ju vara någonting som är typ fisk kvar. Nej, jag gillar inte surströmming. Jag har så druckit spadet. Men jag kommer inte äta den här. Nej, det gick det för långt. Jag kan dricka såsen liksom. Jag kan inte äta. Vad är det för fel på mig? Jag kan dricka. 0 av 10 Pontus här. Nu har jag testat det värsta som man kanske kan sodastreama. Så här ser det ut efter showen. Någon som är sugen? Du får ta en sip nu, My. Nej, men ja. Nej. Du får ta en sip. Varför det? För du måste ju smaka det jag går igenom. Nej. Nej, nej. Vi är ju i det här tillsammans. Ja, det är vi. Jag tar lite. Lukta jag, nu. Jag har får inte lovat. Får jag kameran? Jag har inte lovat någon. Jag har inte, lukta på det här nu. Men jag har inte lovat någon. Men du kan någon. Lukta på det. Jag känner nog. Lukta nära. Nej. Jo, kom igen, lukta nära. Jag känner typ att det är redan så här. Letar igen, men sluta. Du har en hink där. Lukta lite. Lägg av. Kom igen, testa. Jag förstår inte old fashion surströmming alltså. Det är ju inga problem. Ah, det är så gött. Ska du ha en liten sluring eller? Ja, sluta. Ta nu. Men sluta. Alltså jag blir typ tårögd bara. Jag nej. Kom igen nu. Ingen kommer ihåg en fegis. Nej men alltså nej. Jag drack ju en till gång. Så kräkreflexerna går igång bara jag tittar på det då. På det här? Nu är det inget farligt med det här. Det är bara. Det är gött. Det är bara lite surströmming. Det är kanske inte jättemånga som har dött av det liksom. Jag har surströmming i mustaschen. Jag luktar på mig i alla fall. Jag nej, nej, nej. En puss vill jag ha. Men sluta. Nej. Jo, puss. Sluta. Kom och pussas. Nej. Känn, bara kom nej. Nära mig. Kom nej. Nära mig. Jo. Nej. Kom nära nej. Mig. Nej, jag vill inte. Kom nära. Nej, jag vill inte. Kom nära. Nej, jag vill inte. Lukta. Nej, jag vill inte. Okej. Nu ska vi skiter i det här. Ja, vem fan bryr sig om det här egentligen? Nu går vi på och städar upp den här dyngan. Gud, alltså jag är så svag i arm. Ja, det är du faktiskt. Jättesvag. Okej, men då säger vi väl så här då. Tack för idag. Hej då. Vi ses en annan gång. Det gör vi. Kanske om jag inte dör av det här. Ja, tack för att ni tittade. Ha det, hej.